Är du med? Jag ska se. Vi är tillbaka här på Saints Park. Oh, we're back in Saints Park with Jose and Empire. And he's gonna sing for us in Swedish. Är du redo? Ett, två, tre. Vi kan segla för utan vind. Vi kan segla utan år. Vi kan skilja från vänets vind. En applåd för José! Woohoo! Lite live singing. Nu är sista matchen över. Oh, jag skulle ju på engelska. The last game is over here in Saints Park for this day. And we are gonna talk with some of the players who played the last game. We're gonna start with the Swedish team. Nej, men de kommer ju gå nu. Vanessa, de ska gå nu. Men de byter om där borta, Vanessa. David. Men han kan inte prata engelska. Men de byter om där borta. Vi tar Jakob. Jakob, du ska intervjua. Nej, inte med mikrofon. Men det är inte mig. Nej, men det funkar inte. Fredrik, vi ska intervjua. Men det var eftersnack. Det här är eftersnack. Det här är på riktigt. Men det här det andra också. Ja. Nej, ja, men ska jag ha med riktigt tröja på mig? Nej, det är lugnt. So we're here with Fredrik, and how did you think the game went? We could have played better. It left with too many errors, but we had fun. And that's the best part of it. Yeah, right? Having fun is why we play, so that's the best part in playing football. What position did you play? I played second base the whole game. That's why I normally play, so I'm happy with that. So what do you think you can do better next time you play? Hit the ball. That's probably where we lack the most today. Right. We can't hit the ball. So we need more base runners. Well, thank you, Felix. And thank good you. Luck. Thank you. Okay, let's see if the Danish team are ready.